Hei, Kirsten, hei. Hei. Det er fin utstilling du har her. Utstilling, det er... Ja, det finns mycket att titta på. Ja, vad är det bästa du har? Det är hantverk från Värmland alltihop. Okej. Okay. Ja, och det är stickat och virkat och keramik. Och vi har ja, fantastiskt. Snidet. Vad är det som har gjort allt treverk och sånt? Det är den som sörjer på det. Allt det här. Det är fönster, för exempel. Här har vi... Träsnideri. Ja, sån ja. Ja, ute och Olle Graner. Ja, är det en person som håller på? Mm. Okej. Okay. Mm. Vem har gjort det andra tiden på andra tiden? Keramiken. Ja, ja. Keramiken har vi ute och Anna Davidsson, det som hänger där. Ja, sån ja. Jag tänkte ja. På det treverket. Det treverket, ja. Ja. Han heter Tingby. Vänta, jag ska säga det. Ja, ja. Han kommer för Dalsland. Ja. Jaha. Det var han ikke på Arvika eller på Värmland. Ja, inte Värmland, nej. Ah, nej. Men ta til dette da. For der har vi Arvika. Ja, okej. Okay. Ja. Hvem som tillager det da? Han heter Bjørn Guttormsen. Jaha, hvor holder han til den? Bor her i Arvika. Arvika. Ja. Er det ungdom eller eldre mann? Nej, han er over 80 år. Fantastisk. Har du ingen ungdom som har det på lenge? Nej, vi kommer ikke noen ungdom. Jeg tenkte du skulle lære opp noen ungdommer, forstår du. Jeg holder på med det. Ja. Vi har en tjej här bara som är ja, drygt 20 någonstans. Vad tror du om att lära upp ungdomen på gammelvara? Det finns stor ja, lokal. Det har jag prövat, vet du. Och där ungdomen där? Ja, jag satt och gjorde frivoliteter som det heter. Vad är det för någonting? Det är sån här småtteri. Ja, men jag tänkte på hantverk. Ja, hantverk. På, på gammelvara. Ja, det gjorde jag. Ja, men det är ett stort lokal, det är ett fint lokal. Ja, det är stor lokal, men de har ju aktiviteter där ute. Ja, det är. Jajamensan. Varje dag? Nej, inte varje dag, men det är kursverksamheter. Ja, vad slags kurs är det där? Vad slags kurs? Ja, det är ju vävstugor där. Och det håller ju på för jävla. Ja, men har det hantverk? Ungdomen? Hantverk? Ja, ungdomen är i skolan, det vet du. Ja, men inte det snacka om. Är det någon som är intresserad i hantverk? Nej, ja, inte mycket. Nej, för det är... Jag tänker på turisterna, jag tänker på hur det var i vikingatiden. Ja. På 1000 år tillbaka. Och startade en vikingatan i havnen. Mm. Och där kan vi ha hantverk. Och vi tillverkar fjöl. Det ligger lågt allt sånt nu. Ja, vet du, men vi får starta upp en på nytt på det. Ja, ja. För det så går det inte. Industrin kan nog bara glömma. Mm. Industrin är snart slut. Mm. Ja. Ja, på det att det är lönsamt längre. Så vi måste starta. Nej, det är ingen som vill sitta och göra sånt för det, vi får inte nog med betalt för det. Nej, inte det jag säger. Alltså industrin. Mm. Industrin, alltså. Industrin, ja. Ja, den går inte längre. Nej. Så därför måste vi starta med hantverk. Och där är det en sån på... Men du vet att du får inte ut det du gör när det gäller hantverk. Nej. Du får aldrig betala, vet du. Nej, det är inte så en ändring som så. Jag vet inte, de får jobba ideellt till början med. Ja, hemman. Ja. Hemman. Och tillaga deras sig. Sen får de bygga eget hus i hamnen. Mm, mm. På vikingasättet. Men det finns det ju, vet du. Ja, ja, men jag snackar vikingasa. Eller vikingasa. Ja. Mm. Pålby uppe på hamnen. Ja, en sån stad som vi kan bygga till ungdomen. Mm. De bor gratis i sina hus och tillverkar hantverk och säljer till turismen. Ja, ja.